Sara, match igår, hur känns kroppen? Jo, det känns att man spelade 90 minuter igår. Det var... Vi har ju rullat runt ganska mycket på så att alla har spelat. Och nu har vi haft lite skavanker på en del spelare och några tjejer som är iväg på landslagsläger och sånt. Så att det blev 90 minuter igår och det känns idag, men det är skönt, är det. Målskytt också ska jag väl nämnas. Ja, det var kul. Gott. Hårt matchande nu med träningsmatcher och träning inför fredag och seger som sagt mot det lilla Träslöv Division 2-laget här nu igår. Hur har uppstarten varit här då? Nej, men det har känts bra. Det känns som att alla har gjort sin hemläxa och tränat på bra i sommar. Och det var bra tempo från början och sen tar det ju alltid ett litet tag att komma in i när man ska behandla boll och så. Men det känns bra och det är gött. God stämning i truppen och nej, men det känns bra faktiskt. Mm. Ett rejält test i slutet av förra veckan. Ni mötte Division 1-laget Nittorp. Förlust då, men ett bra test antar jag. Ja, det var det. De kom ju med i princip hela sitt A-lag som de matchar då inför deras seriestart. Men ja, vi körde ju runt på hela truppen och det var väl blandat bra och dåligt, men det fanns mycket positivt att ta med. Mm. Vad då? Nej, men det är just det här att vi hade ändå rätt så bra tempo och man kände att kroppen ändå var igång, liksom, att vi hängde med ändå tempomässigt. Sen så var vi väl lite... Jag hade lite dålig fokus i passningsspel och kanske sista tredjedelen då. Men ja, helheten var helt okej. Okay. Hårt matchande som sagt inför seriepremiären, hemmapremiären ska sägas. Annars har ni ju varit ett litet uppehåll här efter Kronings IF, men ni har hållit igång på egen hand, eller? Ja, vi har ju fått träningsschema som vi ska köra. Det har varit mycket intervallöpningar och även ett styrkepass som vi kör igenom då. Så att ja, det känns som att alla har tagit sitt ansvar och kört på bra. Joakim Karlsson, huvudtränare, var inne på det efter Kroningsmatchen där att han vill få upp bolltempot, givetvis nöjd med resultaten, men vill få upp bolltempot och göra så att motståndaren förflyttar sig i laget så att man kommer igenom på det sättet. Han såg lite för mycket individuella prestationer kanske, men håller du med det? Ja, det har varit lite mycket bolltransport kanske, kan man väl säga, men i matchen igår så kändes det som att vi fick spelet att stämma lite bättre och framförallt mycket djupledslöpningar och positionsförändringar hade vi en hel del också som vi kanske inte har haft innan, utan vi har varit lite låsta i våra positioner kanske och lite mer fantasi i spelet, så att nej, men det kändes riktigt bra faktiskt. Vinsten då mot Kronings IF i första matchen 5-1, fast kanske inte man var nöjd med allting då enligt Joakim Karlsson, men nu har ni spelat många matcher tillsammans här. Känner du att det blir bättre och bättre? Ja, det får man ju säga att det blir. Framförallt så börjar man ju lära känna varandra lite mer och sen har vi flyttat runt lite på olika positioner också och det tar ju ett tag innan man kanske hinner att hitta vilka spelare som passar bäst tillsammans och vilka spelare som passar bäst på olika positioner. Så vi har ju kört runt lite olika, men det börjar väl att ta form nu tycker jag. För din egna del, du näta i premiären och näta igår också i träningsmatchen, hur känns det? Nej, men det är viktigt som anfallare att få göra mål, det är det. Absolut. Nu hade jag två ramträffar igår också innan jag gjorde mål, så det var lite frustrerande. Så det är skönt när han sitter, helt klart. Mm. Två månader väntar seriespel, alltså Hus FF på fredag. Vad säger du inför den matchen? Nej, men vi ska väl fortsätta att jobba på som vi har gjort och försöka att var lite mer fokuserade i vårt egna passningsspel framförallt. Det är väl det vi har brustit en del. Att vi har kanske varit lite stressade och kastat iväg lite onödiga passningar utan adress. Och
Så vi kan hålla mer boll och spela runt. Inte ha så rakt anfall, utan att man spelar runt lite mer och får upp fler folk i anfall då när vi väl är på sista tredjedelen. Lycka till på fredag och kör hårt. Ja, tack så mycket.